fredags. Så de började också bli lite sega tyckte jag. Och då, när vi fick in några nya spelare med energi så blev det väldigt bra. Så att nej, det, ja, som alltid är svårt att analysera direkt efter. Men det är klart det är roligt att vinna och det är roligt att göra 5 mål på hemmaplan inför publiken efter matchen.